Nu ska ni få möta Jasmin Khaira som ju många känner igen och följer, tror jag. För du har varit med i allt ifrån Let's Dance till Melodifestivalen. Och varit här och gjort låtar. Ja. Men nu är du i New York. Ja, precis. Jag mm. tror jag bodde i L.A. sist när jag var här. Ja, just det. det gör. Ja. du. Men eh, jag borde kanske flyttat därifrån tidigare, men ja. För New York är bättre <laughs> eh, om man ska hålla på med musik. Jo, alltså för min del passar New York mer mm. för jag gillar ju mer- Liksom tempo och det här hasslandet. det mm. liksom. var lite för segt. Lite för mycket laid-back? Lite för chill. Ja. Ja, var det. Du Precis. gillar att jobba. Ja. Bara let's go. Ja. Liksom. Hur bor du, där då? Bor du liksom mm. ihop med andra, eller? Är du... Ja, jag bor med mm. tre stycken andra rumskamrater mm. i ett litet rum. Så... Men jag trivs jättebra. Mm. Man behöver inte så mycket för att vara glad. I alla fall inte för mig då, men... Och din inspiration till låtar, hur hittar du det? Alltså jag, det är också mycket det jag gillar med New York. Att mm. jag kan typ hitta inspiration i tunnelbanan sitter jag och skriver jättemycket. Hitta inspiration i kompisars liv, i ens eget liv och sådär. Men, mm. men det är det som är, så länge jag får hålla på med musik så, så är jag lycklig liksom. mm. Smile är den låten vi straff ska få höra. Det är din senaste låt. Ja. Hur kom du på den då? Ja, alltså den handlar lite om vardagsskiten, jag på ja. <laughs> Nej, Men, men det, det är så här, vi alla har ju uppe och ups and downs, men ja, och jag har också haft extremt mycket motvind. Mm. Och då någonstans, så den här låten är ju, peppar ju också mig så här, var, varje dag, bara för att jag går alltid igenom, man går alltid igenom så här, skit och sen bara, vad ska man göra? Vissa mm. grejer kan man inte göra något åt, och då är det bara så här acceptera det och gå vidare mm. någonstans. Och typ som förbrukade man ta så mycket livet på allvar och mm. oroa sig för det är jag fortfarande. Liksom, oroa sig mycket för saker som inte ens har hänt kanske till och med. Och, och just det här med smile through the bullshit för mig var också att så här, inte ta livet på så stort allvar. Ja, kanske allt inte det som inte har hänt. Ja, exakt. <laughs> det, det, det som är coolt med det tycker jag är en värld där droger är nästan... Det är nästan ovanligt att det inte finns. Och Du tog ett väldigt bestämt ställningstagande, är det tio år sedan? Ja, det är prick tio år sedan ja. sen. Ja. -"Nu ska jag lägga av med det här." Alkohol framför allt. Ja. Eller allting, vad jag förstår. Var ja, mm. det är svårt? Eh, ja, alltså Det svåraste var väl att sluta med cigaretter. För för min del, för Jag var liksom skorstensrökare. Då, typ. men, men Alkohol var lite lättare, men jag var, jag var tvungen att göra det här valet för att jag var så mycket allt eller inget liksom. mm. alltså, och det är jag fortfarande det är därför jag är helt så här, när jag går in i work mode vilket är varje dag så är det liksom all in. och så, så är det ju upptäckte du att du var en sån person en beroende ja. person. Men, men och då är det inte så här att men ett glas kan du väl ta. Ja nej det går inte. Det går då inte. blir jag stört full. Ja. <laughs> nej. Så det, det måste bestämma sig. Ja. Så vad, vad flyttar du över ditt beroende till då då? Ja, Det blev ju jobbet. då, mm. ja, fast Det fanns ju redan lite innan, men det var ju ännu mer... Så här, jag insåg ju någonstans också att om jag ska kunna göra... I alltså, den här branschen, mm. som är så... Här, du kan inte, liksom, alltså, jag tror inte det är många som är i musikbranschen för pengarnas skull. för då hade vi typ valt ett annat jobb. Utan Det är för att vi verkligen så här, brinner för mm. det här. och, och, och för mitt fall så var det fall Jag vill göra det hundraprocentigt. Eller 200 procent. Ja, eller typ 500 procent. <laughs> <Något sånt. laughs> Och då mår du bra? när du får hålla på med det. Ja, exakt. Mm. Men du, Den här låten är ju speciell, för du är ju en blandad person vad det gäller ditt ursprung. Yeah. <laughs> Så du har också sjungit in på persiska. Ja, precis. Ja. Pratar du det? Ja, och jo, jag pratar men sjunger det hellre. Mm, för det är pappa som är, ja, exakt. kommer från Iran, och så engelska och spanska. Ja, precis. Ja. Vilket var roligast att sjunga på? Vilket språk? Alltså jag, jag gillar ju alla, men jag tror spanska var faktiskt det roligaste. Varför då? Ja, eh, jag vet inte, det är bara klangen i spanska. Mm. Det är typ som att man kan sjunga vad som helst och så låter det coolt, liksom. Det är lite av ju vokalerna är ja. och sådana ljud som finns i språk. Ja, precis. Och mm. och liksom, ja. Mm. För Din familj finns fortfarande här eh, i Örebro. Ja. Ja, Örebro. Ja, så du liksom har Örebro och New York är liksom dina metropoler, låter det som. Ja, eller jag försöker i alla fall. och Hinner du ner till dina föräldrar? Och din ja, familj? Alltså, nu har jag inte hunnit än så länge. Men jag har det alltid som mål att jag måste mm. i alla fall hinna, även om det är en kort stund. Så bara mm. åka till Örebro. Mm. Varje gång för jag, jag älskar ju örebro. Det är så här... Vad älskar du med örebro? Ja, men det är liksom människorna, lojaliteten. Aha. Man har varandra. Liksom. Och sen också att vi alla är så här, alla är så blandade men ändå funkar alla så bra. Och mm. det är också det som New York påminner mycket om. Örebro faktiskt, konstigt nog. Att man tänker inte men ja, vet inte. Det, det är just den här mixen. Mixen och att man har en trygghet ja. i den här mixen naturligtvis. Ja, precis, ja. Mm. Ja, häftigt att du jämför Örebro med New York. Det ska jag tänka på det när jag åker förbi eller igen. Du, ja. eh, jag erbjuder dig min scen här. Ja, men tack snälla. Eh, och ta plats. Här är rolig, Dan, Göran, som väntar på dig, din jätterist.